har ni cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen vägfältet in väldigt snabbt. Ett Milliganskol utifrån kommer då Rajers Face mellan hästar 3 Sorbet. Milliganskol, Sorbet, Rajers Face strider om ledningen invändigt. Milliganskol, Sorbet backar tillbaka. Galopperar 5 Rajers Face. Då har vi Milliganskol främst. Sorbet följer som andra. Som tredje på innerspår där hittar vi nummer 9 Antonio Tabak. Fram i spåren kommer då nummer 6 Vagabond. Vi andra på det ytter blir det för 10 Million Dollar Rhyme. Där har vi också snabbt startat också 2 Pacific Face. Där finns Money Viking och avslutar i andra spåret gör nummer 8 Hoso 500 meter. Milliganskol 10,4. Fram i spåren kommer då återigen nummer 5 Rajers Face. Även nu har Milliganskol 1500 meter hem. Sorbet följer där bakom tredje invändet Antonio Tabak. Där har vi Vagabond Bee, Rajers Face tuggar i tredje på väg fram. Million Dollar Rhyme, Pacific Face, längre ner Money Viking och Hoso. När vi nu har de 1300 meter kvar, leder gör nummer 1 Milliganskol. Han kommer strax upp till passering 1000 meter, ett långt fält i nummer 1100 meter kvar. Varvet 1.12,3. När vi nu ska ut på det sista varvet med Milliganskol, Rajers Face på utsidan. Vi har Sorbet i ryggen, där finns Vagabombi, Antonio Tabak. Vi har Million Dollar Rhyme på väg fram i kön. Där kommer nummer 7 Money Viking. Invändigt smyger 8 Hoso. Vi har där också 2 Pacific Face. När vi nu har de 800 meter kvar ut på den sista bort i långsidan. Milliganskol hakar på i bakfickan. Det gör 3 Sorbet. Vi har Rajers Face. Tredje invändigt utan lucka sitter Antonio Tabak. 1500 meter, en 11,5. Då kommer Money Viking i med snabba kliv i spår. Har i sin rygg Pacific Face. Längre ner också i instängt läge finns Hoso, Million Dollar Rhyme. Det är trots allt ett värt samlat fält och drar på där framme Milliganskol. Urf Eriksson har en längd till Odo. Tassar med där bakom, det gör Sorbet. Luckan kommer till Antonio Tabak. Så även för nummer 8 Hoso. När nu upploppet nalkas Milliganskol provar att rycka under i början av upploppet. Sorbet tar upp jakten. Här kommer Hoso upp som tredje Antonio Tabak. Milliganskol, han gör det igen! Ulf Eriksson, Devan Melander, Kattis Lundström, Milliganskol, Ulf Eriksson! Milliganskol, Ulf Eriksson, Stefan Melander och Milliganskol som vann spårlottningen och lyckades också hålla upp ledningen. Man påminns om hur viktig den positionen är i de här sammanhangen. Jo, det är men vad fin alltså. Otrolig Milliganskol. Helt, jag har aldrig sett han så här fin någon gång i ett lopp. Alltså, det, han, alltså, han är ju överlägsen. Sorbet får i alla fall gå med rygg på. Och han bara sticker ifrån Ulf Eriksson. Ulf Eriksson är ju en jätteduktig kusk som tyvärr inte får tillräckliga chanser kan jag tycka. Och vilken härlig häst Milliganskol. Jag tycker den här hästen verkligen gillar jag. Vilken ordning alltså. Vilken ordning. Åh Sofia, han vinner ju helt överlägset. Patrik, hur gick det för din dubbel? Var du med efter första? Aldrig med. Skitsamma. Det här var du inne på. Eller det var ni båda två. Ja, men det kändes ju så när Hoso och Monoviken skulle hamna där i höger, alltså i längst bak i fältet. Det var inget riktigt lopp av det hela och Monoviken försökte. Örjan fanns invändigt, då är ju trea tack vare det, eller vad nu är, trea, fyra. Det går ju jättebra hela vägen in, men det går ju inte när den här springer 9-2 sista varvet. Och när den är så fin för dem så kändes det som att han hade en bra uppgift. Det kändes som att Sorbet skulle kunna gå i närkamp 400 kvar, men han var till lämnad sista 100 och gjorde ändå en bra insats. Ja, men det tycker jag, det var en bra summering där Patrik, för att alltså, det är lätt att säga han fick ledningen och de andra hade dåliga lägen, men han lämnar Sorbet alltså. Det är snyggt gjort alltså. Ja, men han får ju övriga, även fast samtliga egentligen är bakom, beroende på vad de har för positioner, springer väldigt fort till slut, så får ju han de andra att se ut som att de trampar vatten. Exakt. När han går så fort själv. Exakt, han lämnar ju fältet va. Det var ju bästa hästen som vann för dagen och
Jag är full av beundran. Han vinner med tussarna kvar den här rackaren. Alltså, och, otrolig prestation. Otrolig prestation. Kul för Stefan Melander och kretsen kring hästen. Framförallt väldigt kul för Felixson. Duktig kust som sällan får chansen. Och sen hästen, vilken ordning alltså. Här kommer Katarina Lundström. Grattis, ni har just vunnit Sundsvall. Kanon! Vad kul, överlägset. Vad lätt det såg ut. Eller hur? Jag tänkte fråga, så vad har du för syn på loppet? Nej, jag fattar ingenting. Det såg inte ut som någon som körde. Alltså, nej, det var härligt. Milligan har ju, han har ju varit med länge nu, känns det som, med de här hetluftsloppen och gjort det riktigt bra. Vad tycker du att vi har fattat det? Nej. Han blandar väl lite grann, va? Men han har känts otroligt vass hela sommaren. Men ja, han har blivit någon seger och så var det lite dålig bana, lite regn och dagar. Och sen har blivit någon galopp där förra gången, men han har känts jäkligt laddad väldigt länge. Så att det var kul att det stämde till idag. Hur är hon att göra med på vardagarna? Nej, men han är ju väldigt snäll, men han har blivit lite ingstigare och lite kaxigare i år. Så att ja, han har tuffat till sig lite. Hur stor är du högt som gäller en seger i Sundsvall på trotten? Ja. Jag har gjort det en gång förut, ja. Det andra gången. Ja, det jag tänkte. Är det här liksom, känns det lite mer vanemässigt? Nej, verkligen inte. Så att, nej, jag var nervös idag. Eller nervös att inga direkta seger. Sådär, jo, inte redan kanske. Men ja, vi är jätteglada. Jättekul. Och de som känner Kattis vet ju att det ligger alltid en stumpaflaska på kyling. Vare sig det går bra eller dåligt. Det finns alltid någonting att fira. Är ni med? Det är ni med. Förstår det? Stort grattis. Tack så mycket. Tack. Vi gör väl så också att vi, samtidigt som han får en härlig krans, Milligan School, tackar Patrik för dagens insats. Blir det Milligan Schools prestation som blir den som överglänser övriga idag?